Hej, nu hade jag tänkt att köra lite tummekrig med Angeline då. Och ja, vad ska vi köra? Vi har handen där. Okej, 1, 2, 3. Jag förklarar tummekrig. Nej, 10 sekunder är det som gäller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej. En, två, tre, fyra, nej! Det är inte att rör så mycket på dig, man ser knappt så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yeah, vi kommer för första till 5. Okej, okay, här Angeline, här ska vi köra. Okej, 1, 2, 3, jag förklarar den med grej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2-0. Okej, 1, 2, 3. Jag förklarar tummekrig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3-0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oj, oj, vad gör jag? Okej. 1, 2, 3. Jag förklarar tummekrig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej. 3-1. Ja. 1, 2, 3. Jag förklarar tummekrig. 14. No. Aj! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4-1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. 1, 2, 3. Jag förklarar tummekrig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, jag vann. Men det var... När han nu kommer så kanske jag gör med honom, för han är liksom lite större. Och, ja. Men då ses vi och... Ja. Hej då!